Börsen går mot röd öppning när oljepriset skenar. Välkomna till Börsfrukost. Det är en intensiv start på handelsveckan. Det är måndag den 9 mars och vi har fullt uppställ här i studion. Johan Arnell, investeringschef på Von Europe Partners, Martin Nilsson, ekonom här på Handelsbanken och Peter Hedlund, analytiker på EFN. Varmt välkomna. Tackar. Vad säger ni? Vi ser ju en oro för inflation, svagare tillväxt leder till stora börsfall i Asien, ett oljepris som har rusat här under morgonen och börserna i Europa och i Sverige ser ut att falla kraftigt. Jon, vad tänker du om det som sker? Ja, men det kanske är nu vi får den här effekten som jag egentligen väntade mig redan förra veckan. Jag tycker marknaden har varit lite mer blasé, egentligen förväntat sig att Trump ska backa fortare, precis som vi har sett historiskt. Men nu trycker det på ordentligt då och vi har egentligen sett en eskalering under helgen och jag tror att vi får nog fortsätta räkna med ganska volatila marknader framåt, för den stora frågan är hur lång tid behöver oljepriset ligga på de här nivåerna för att det ska få negativ effekt i världsekonomin helt enkelt, och det är svårt att säga om. Martin, vilket är ditt största orosmoln just nu? Ja, men det är precis det du rörde här i slutet. Just i början av den här konflikten eller krigsutbrottet här för en dryg vecka sedan så prisade marknaderna visserligen stökiga priser i oljan, men man prisade också samtidigt att den här skulle falla tillbaks ganska fort. Och jag tycker att man pratade på det sättet också, att det här och det här behövs för att det ska lösas, och här och här så skulle vi kunna få trafik genom Hormuzsundet igen, och man kan eskortera fartyg och man kan man hittar alla de där positiva sakerna. Men nu verkar det som att det där har spolats bort lite grann, och att vi nu pratar om att det här kommer vara en verklighet under en längre tid. Och det är då marknaden vaknar till liv och realekonomin tar skada. Vi kommer att prata mycket om det här under morgonen. Vi ska fördjupa oss lite i oljepriset som ju har rusat under morgonen. Var som mest upp 25% och kostade $115 fatet. Nu har det lugnat sig aningen och kostar ungefär $107 för ett fat Brent. Det här då när marknaden har förstått att konflikten kommer att leda till betydande och långvariga produktions- och leveransstörningar. Nordeas chefsanalytiker för råvaror, Tina Saltvedt, är med oss nu. Välkommen till sändning. Vilka konsekvenser ser du att dagens rusning i oljepriset kommer att få? Nej, på kort sikt så är det ju selvfølgelig transportkostnaderna hvor man märker det bäst. Som husholdningene vil det jo være bensin- og dieselpriser. Men også etter hvert, hvis da disse høye råoljeprisene og dermed da også oljeprodukter som bensin, diesel, flybensin och så vidare vill vedvare vara höga, så är det klart att detta vill ju efter vart smitta över på många av de produkterna vi köper, om det är importvaror eller om det är varor som fraktas runt i Sverige mellan bedrifter eller butiker. Så vill vi efter vart denna typ kostnader vältas över på utsalgspriserna, och så vill man ju då kunna uppleva en högre prisstigning. Men det vill selvfølgelig ta lite tid, så det är bensin- och dieselkostnaderna man märker det allra först. Och producenter i Mellanöstern minskar ju nu produktionen. Hur ser du på sannolikheten eller risken att de faktiskt kommer stänga oljebrunnar? Jo, det är inte umuligt att det kan ske, för att nu börjar det bli efter vart mangel på lagringsplats. Slik att de har ju inte så väldigt stort valg med annat än att hvis det inte finns några fler steder att leverera oljan, så är det klart att då är de nødt til att ta ned produktionen. Och vi ska huska på att det är ju inte som en kran som vi kan skru upp eller igen. Det tar tid att skru den ned, och det kan också ta längre tid att skru den upp, avhängigt av hur länge ett fält vill vara nedstängt. Rätt och slett fordi att det är ett naturligt press i ett fält för att få upp oljan som ligger inne där, och detta press eller detta tryck i fältet kan ju avta något efter vart, som gör att det kan bli vanskligt, selvfølgelig avhängigt av hur länge det kan bli nedstängt. Men och om man faktiskt börjar att stänga oljebrunnar, vilken effekt får det här på priset? Ja, det är klart, och det ser vi över helgen också. Det är ju lite orsaken till att priserna har steget så pass mycket, fordi att
panel här var också inne på detta. Hormuzstredet har selvfølgelig en stor betydning, fordi mye olje fraktes igenom detta stredet, men det kan rimelig lätt la sig åpne så länge det är tryggt nok, och skipstrafikken begynner å gå in och ut. Men problemene nå er jo at denne krigføringen begynner å føre til lengre skader, altså skader på infrastruktur som raffinerier, rørledninger, havner, produksjonsutstyr, og det kan det ta tid før man får reparert. Så derfor kan också de skadene vi nå ser få en mer långsiktig följe. G7-ländernas finansministrar kommer att diskutera ett möjligt gemensamt frigörande av olja från strategiska reserver här under dagen. Hur långt skulle det räcka? Vi har ju sett att detta har skett för bland annat under den arabiska våren som försvann mycket av produktionen till Libya. Och då öppnade man ju dessa lagarna och lite av effekten var alltså väldigt kortvarig. Vi har också sett att amerikanerna har gjort det när bensinpriserna har varit höga för ett val. Och då öppnade man också dessa reservlagarna. Effekten blev alltså att man fick en prisnedgång på väldigt kort sikt, men så hela effekten var egentligen borta på ett par veckor. Och det är kanske inte så rart för att detta är ju ment som en stötte hvis det blir mangel på tillgången på olja och oljeprodukter, men det löser ju inte en mer långvarig kris. Men du var ju inne på att den här konflikten har lett till skador på infrastruktur. Vad är det som du ser är det värsta problemet? För en vecka sedan lät det ju inte som att det var hela världen om Hormuzsundet skulle vara stängt en vecka. Nej, alltså som sagt, Hormuzstredet har ju, alltså där passerar ju runt 20% av den oljan vi förbrukar varje eneste dag. Så det är ju stora volymer som går igenom detta stredet, så det får selvfølgelig effekt. Men det är klart att vi husker ju bara för en 5-6 år sedan så var det en drone som träff ett produktionsanlägg i Saudiarabien. Då försvann omtrent halvparten av Saudiarabias produktion, eller runt 5% av världens oljeproduktion. Hvis detta blir stora skador som det blir vanskligt att reparera, som tar lång tid, så är det klart att den typen av träffningar vill kunna ha ännu större effekt på sikt. Och till sist då, oljepriset har varit uppe på runt $115 per fat för Brent-oljan. VTI:n är uppe över $100 fatet. Har du något worst case scenario för vart oljepriset kan ta vägen härifrån? Nej, det tror jag är väldigt vanskligt att säga något om, fordi vi aner inte hur de vidare krigshandlingarna vill utarta sig. Hvis man får en rimlig rask enighet eller slut på detta, så vill priserna kunna falla ganska raskt, hvis inte mycket blir ödelagt inom den tid. Men hvis dessa krigshandlingarna vedvarer, och vi ser större och flera ödeläggelser, så vill priserna kunna gå betydligt mer än det de har gjort så långt. Stort tack Tina Saltvedt för att du var med här i sändning. Det här är ju första gången sedan 2002 som oljepriset är över $100 per fat. Och det vi ser nu är en av de största intradag-uppgångarna någonsin. Peter, vad ser du att det här kan få för effekter? Ja, men det är ju det är egentligen helt omöjligt att säga om beroende på hur länge det kommer pågå. Men som Tina är inne på här, liksom, att man har ju börjat attackera oljeinfrastruktur och börjat dra ner produktion. Och som hon sa, om man sänker trycket så är det inte bara att slå på en kran igen och komma tillbaka. Och får vi liksom höga oljepriser så är det en insatsvara i precis allt, i och med att det ingår i transporter, det ingår i plaster. Så att du kommer liksom få en inflationschock. Man ser ju räntorna stiger nu också. Och det är egentligen ingen som tjänar på det här förutom de som egentligen äger säker oljeinfrastruktur eller andra energislag då, som blir relativvinnare. Och Martin, vi pratade lite innan sändning just om att oljepriset går så kraftigt nu. Vi har ju vetat om att det här är en konflikt som förhoppningsvis blir kortvarig, men som ändå kanske pågår i mer än en vecka. Vad är det, ser du, som gör att oljepriset går så kraftigt idag? Ja, men det är just den här framtidstron, det som du är inne på, att man hade en förhoppning om att det här skulle kunna lösa sig, att det kanske inte blir så djup kris, kanske rent av att USA och Trump lyckas få igenom ett regimskifte snabbt i Iran. Alltså den typen av förhoppningar
är ganska bortblåsta idag. Alltså de väljer den här nya ledaren. Det var inte helt osannolikt. Jag tror att Polymarket hade någonstans att det var ett coin flip, alltså 50-50, att sonen här då till Khamenei skulle väljas in. Det tyder ju på en riktning, alltså var man vill ta det. Det vi ser i marknaden som stödjer det här att det skulle kunna bli lite mer långvarigt, det är då att vi har ju dels då det vi pratar om idag. Vi pratar om spotpriset i Brent. Men man kan också kolla på framtidskontrakt, alltså kontrakt som pekar på var oljepriset kommer vara om 3 månader eller om 6 månader. I början av den här konflikten så hade de visserligen stigit lite grann, men det var inga spikar som den vi såg i spotpriset. Alltså vilket då tyder på att priset är högt nu, men sen kommer det komma tillbaks igen. Nu den här måndagen och framförallt lite grann i fredag så ser vi att priset på de lite längre kontrakten har också stuckit iväg. Och det här börjar ju då få genomslag på precis det som Peter pratar om, hela ekonomin. Och då ser vi också då realekonomiskt, alltså jag som sitter och ska tolka inflationsutfall eller vad centralbanker ska göra, de måste ta in nu att oljepriset kan vara högt under en längre period. Och det är den här långa perioden som är skadlig. Och det är då man kanske centralbankerna är väl jättestressade i ett sånt här scenario. För man minns ju, det var inte så länge sedan vi hade ett sån här utbudsdriven inflationsimpuls efter pandemin när det var flaskhalsar överallt. Man ser ju det, man kommer ihåg det och marknaden kommer ihåg hur mycket man då sköt upp räntorna för att så här bromsa allting, efterskalven av en sån här grej. Så jag tror att man är lite extra nervös och det som har hänt idag då är att man tror att den här konflikten skulle kunna pågå lite längre än vad man trodde från början. Och Jon, vad säger du? Du tittar också på räntemarknaden. Jag tänker att där börjar vi också se en tro på att det här kommer pågå längre och få en rejäl påverkan på ekonomin. Ja, men räntemarknaden sköt upp redan egentligen i förra veckan. De har börjat ta höjd för en förlängd process här och ett inflationstryck. Och vi ser också i Asien, tycker jag, lite intressant, FMCG-bolag, det vill säga snabbrörliga konsumentvaror. De aktierna går ner idag för de kommer drabbas av högre insatsvaror, priser och så vidare. Så att här börjar marknaden redan ta höjd för den här inflationsprocessen som kan komma då. Och stora frågan är ju vad centralbankerna kommer att göra. Vi talade tidigare om en riksbankssänkning. Skulle säkert behövas för svensk ekonomi hackar fortfarande framåt även om det ser bättre ut och alla förväntar sig en fantastisk utveckling under 2026. Men konsumenten är inte riktigt där. Det här trycker tillbaka konsumenten ytterligare då. Så att vi får se vad centralbankerna egentligen säger överlag då. Men ett oljepris som har varit högre i en vecka, nu så tyder ju mycket på att oljepriset kommer fortsätta vara högre. Förra veckan pratade vi mycket om att det beror på hur länge oljepriset är högre för att vi faktiskt ska se en effekt på ekonomin. Är det 1 vecka, är det 2 veckor? Hur länge behöver oljepriset ligga på de här nivåerna för att ni ska se att det ger effekt? Jag tror det är väldigt svårt att säga om, men framförallt är det väl så länge vi har transport av olja och infrastrukturen inte förstörs så att det fortfarande flödar ut i systemet. Då tenderar ju företag ändå att kunna anpassa sig ganska väl då. Men som sagt, jag tror redan vi börjar se de här effekterna. Jag tror marknaden ofta missbedömer hur lång tid, som tiden precis var inne på, att det går inte bara att skruva på det här igen, utan det tar tid att bygga upp och få tillbaka utflödet i systemet helt enkelt. Och det är just det att börjar man kunna se en långsiktig lösning så gör det ingenting om det tar en vecka extra eller en månad extra kanske till och med. Bara man ser att det börjar stabiliseras och det går åt rätt håll. Då är det lager som kommer att tömmas, sen behöver fyllas på. Så det blir lite utdraget, men då ser man en väg ut ur det hela och då tror jag det kommer att lugna ner sig ganska fort ändå. Jag tror att vi redan har sett effekter. Alltså att det finns ju 2 stycken kanaler tänker jag mig som det här slår genom ekonomin. Då har vi dels då oljepriset, att det är högt. Nu ser vi ju då att de här lite längre kontrakten, de handlas på höga nivåer redan nu. Alltså att det är företag som vill köpa olja som ser att oljan kommer vara värd så här mycket om 6 månader. Alltså att den typen av prisrörelsen slås redan in och har en längre effekt. Det är inte bara idag som oljan handlas högt, utan det här kommer ju slå genom ekonomin under en tid framöver. Men det är också den andra effekten som är ganska viktig för realekonomi och det är osäkerheten som det här medför. Alltså när vi nu går in i tyst period för Riksbanken, de har beslut som ska ske här den 19 mars. Det finns liksom
det kommer vara jätteoro för hur man ska hantera det här. Jag tror inte att man vågar ta något jättebeslut om vilken riktning, men vågar inte ge någon tydlig guidning, utan man håller nog liksom koll på vad som sker och man behöver liksom ta det väldigt lugnt. Och i en ekonomi som Sverige och resten av Europa också, vi står ju inför den här, vi har pratat om att vi står inför den här återhämtningen, att konsumenterna ska driva den här återhämtningen. Vi har ett krig i Iran och oljepriserna som skjuter i höjden. Det bäddar inte för att man liksom ska ta de här stora kapitalvaruinvesteringarna nu, utan det här är ju det är såklart ett orosmoment och det har också redan liksom slagit in, och det kommer man att se på sådana här ledande indikatorer att ja, men här i början av mars då var det riktig oro. Det kommer redan ha gjort något form av genomslag, tänker jag. Ja, det marknaden tycker minst om är ju osäkerheten. Vi vill veta var befinner sig räntan, vilken nivå, för då kan vi anpassa oss därefter. Var ska oljepriset vara någonstans? Och den här osäkerheten riskerar att hålla i sig ett bra tag. Och vi vet inte vad som händer med styret i Iran. Jag såg jämförelser under helgen med risk för inbördeskrig, olika delar som vill ta makten. USA har varit ute och sagt att de kan stödja kurderna, skapar potentiellt ett inbördeskrig i Iran. Så att väldigt stökiga tider framåt. Sen är det inte säkert att det här, om vi får en situation i Iran som vi i alla fall har hyfsad koll på, så kanske inte det påverkar och oljan fortsätter flöda ut och priset kommer ner lite grann, så kan det fortfarande då övriga marknader gå relativt bra. Men jag tror ändå volatiliteten kommer vara där. Och marknaden behöver egentligen prisa in den här osäkerheten mer än vad vi har gjort hittills då. Och om vi tittar då till Stockholmsbörsen som öppnar för första gången sen i fredags, så backar storbolagsindex med 3%. 29 av 30 bolag handlas ner. Det är Evolution som stiger 0,7%. I botten har vi Boliden som faller kraftigt, ner 6%. ABB tappar 5%. Investor ner 4%. Epiroc tappar 4%. Atlas Copco 3,5%. Peter, väntat, men vad tänker du när du ser rörelserna svart på vitt? Nej, men Investorn är 3,7% till exempel, så det känns kanske lite svårt att säga om det är överkant eller inte så, men allting är väl ändå ganska väntade rörelsen. Sen kan man alltid diskutera proportionerna, hur mycket de ska ner, om Evolution ska på plus eller bara minus, lite mer marginellt än andra. Det är inte positivt för Evolution egentligen det här, men de är en relativ vinnare som är tämligen ocyklisk förstås. Men nej, oroligt helt enkelt, och det finns inte så många ställen att gömma sig på, är väl kontentan egentligen. Jon, du var ju inne på att vi inte riktigt fick någon liksom ursköljning på Stockholmsbörsen i förra veckan. Ser du att det här är det som marknaden kanske behöver? Ja, jag tror det. Och jag tror vi behöver komma ner ytterligare lite till innan jag tycker att det börjar bli intressant. Vi har haft ganska koncentrerade marknader. Det blir Stockholm, stora bolag som har drivit och blivit väldigt högt värderade. Den cykliska, de tar stryk nu då. De behöver komma ner antagligen ytterligare lite till. Vi har samma koncentrationskomplexiteter i den amerikanska marknaden. Det behöver också justeras. Så att en liten bit ner till innan jag i alla fall blir köpsugen, utan nu handlar det mer om att se till var har man risken i marknaden. Men är det här en känsla av panik att Stockholmsbörsen är ner 3%? Lite mer än förra veckan får vi väl säga. Jag tyckte måndags förra veckan var väldigt avslaget. Tisdag såg vi lite mer tempo på nedsidan och sen så har det egentligen svajat lite fram och tillbaka. Så att ja, lite mer panik, men sen är det frågan hur volymerna ser ut. Och jag tror initialt här så säljer man ganska brett. Du säljer det som där likviditeten finns helt enkelt. Så att så får man se hur veckan utspelar sig och då kommer det börja bli lite större skillnader i marknaden egentligen. Jag noterar ju också att guldpriset är ner idag. Man brukar ju prata om att guldet är en säker hamn. Så är det inte idag. Ja, nej, och jag är ingen expert på sånt där, men man har ju sett i alla fall, du kanske kan hjälpa mig fylla i här, att ja, men vid tidigare såna här ursköljningar på marknaden, så även om det finns säkra hamnar som guldpriset då till exempel, så behöver man likviditet, antar jag. Så man kan sälja av en sån sak trots att det egentligen liksom, enligt playbooken så borde säkra tillgångar stiga, men man behöver täppa till andra hål på andra ställen och då ser man av säljningar även i säkra tillgångar. Vi ser ju att
IPC stiger 4%. Det kanske var ganska väntat. Det är ett av få börsnoterade oljebolag här på Stockholmsbörsen. Chamaran tappar 6%. Där har vi ju nedstängningar i oljefälten. Sen så drog jag upp AP Möller också. Maersk som är ner ungefär 1%. Peter, vi har ju tittat en del på fraktbolagen också och hur de påverkas i det här. Ja, och den steg ju faktiskt sist jag satt här. Jag var lite förvånad över den utvecklingen. Men det då fick jag förklarat att för de har egentligen inte låst in sig i några kontrakt så de tar stryk här, utan de får kompensation för de höga oljepriserna och en längre rutt om de behöver åka runt Afrika istället för genom Suezkanalen till exempel. Man kan också implika, som du säger Jona, att koncentrationsrisken och en dyr marknad gör verkligen att det finns inte utrymme för sådana här bakslag i vinsterna som det skulle bli av en utdragen högt oljepris här. Noterar att Bitcoin faktiskt är en av få tillgångar som stiger idag upp 1,7%. Sen så kan man ju diskutera när kryptons handelsdag börjar, men det noterar vi i alla fall. Sen så vill jag också nämna då att Röko är ner 5%. Där har vi ju fått nyheter under helgen att vd Fredrik Karlsson kliver av vd-posten även om han kommer att kvarstå i bolaget. Men tillbaka då till de stora rörelser som vi ser idag. Jag vill också blicka lite framåt. Jon, vad ser du är farligast nu? Är det att oljepriset befinner sig på en hög nivå eller ser du att det finns något annat som kan påverka marknaden? Nej, men det är ju oljepriset som start då, och sen så vad som händer med konjunkturen därav egentligen då. Och marknaden ligger ju åt det positiva hållet. Man har ganska höga vinstförväntningar om vi tittar på den amerikanska marknaden. Man har räknat med räntesänkningar från Fed. De små bolagen har dragit ganska ordentligt. Det är väl de som är vinnarna i USA hittills, och det är ju på den underliggande ekonomin som man hoppas på ska se bättre ut. Som den förväntansbilden justeras, det är väl det som marknaden börjar se. Och då kommer vi tillbaka till de där koncentrationsriskerna. Alla fondförvaltare är redan fullinvesterade i marknaden. Det var ganska bra läge för att ta hem vinster här ändå, och säsongsmönstret ser nu ungefär likadant ut. Vi såg den här nedgången under förra året också av andra anledningar såklart då, men ganska bra start på året, och sen så kommer en risk-off miljö, ta hem lite vinster, justera den här bilden som finns, och jag tror att den kommer behöva justeras då. För en risk som vi inte har hunnit prata om alls i dagens program, det är ju den amerikanska arbetsmarknaden. Vi fick ju en kalldusch i fredags. Sysselsättningen sjönk med 92 000 personer mot förväntan att det skulle ha stigit med 59 000 personer i februari. Jag tänker att det här är ju siffror som kom redan innan hela den här krisen. Ja, och det var absolut en kalldusch. Just när det avviker från förväntningarna sådär, och jag tyckte att det avvek från den här, man får ju den här datan alltid första fredagen i ny månad, och inför det så får man massa indikationer på vilken riktning det här går. Man har Challenger-data, man har Jolts, man har diverse inköpschefsindex och så vidare. Och jag tycker att de här divergerade lite grann. Alltså att när den här payrollen kom då på fredagen som avslutade sätter punkt för den här amerikanska jobbveckan, då visar den inte alls som alla de här indikatorerna. Så jag blev absolut chockad, men jag tror att det här överskuggas helt av Iran och oljeprisproblematiken. Att jag tror att den typen av osäkerhet gör att den amerikanska centralbanken, som annars hade agerat på det här är då, om det är botten ur för arbetsmarknaden, så betyder det att man kan börja sänka lite tidigare kanske. Jag tror att den här oron från oljan kompenseras, att de kommer behöva ta det lite lugnt här nu. Samtidigt är det inte lite läskigt att marknaden bara ser en sak i taget? Jo, det är lite jobbigt faktiskt. Peter, hur resonerar du kring börsen nu? Nej, men som jag sagt tidigare ett tag också, storbolagen ser väldigt dyra ut, så jag har ju förespråkat småbolag, vilket då är väl fjärde året nu vi pratar om att småbolagen ska komma tillbaka. Så att det dröjer. De behöver ju också en bättre konjunktur, men vi har ju väntat på den här svenska konsumenten till exempel ska bli starkare, att de inte ska hålla i plånboken, så vi är inne på här, att risken är nu att gör man kanske just det, och då skjuter vi ytterligare på den här återhämtningen. Så att jag tycker också så här att man ska inte låta en kris gå till spillo, vet jag någon har sagt. Men då gäller också att man väljer bolag som inte är så sårbara nu, som kanske har en balansräkning som klarar av lite sämre tider eller starka positioner, så att man inte köper det mest riskfyllda.
skulle jag säga. Men och vi har pratat mycket om inflationsrisken. Samtidigt så funderar jag lite på recessionsrisken. Den har ju gått upp till 34% från 21% förra veckan enligt Polymarket. Det här är ju då för USA. Men jag tolkar det lite som att ni inte är så jätteoroade för en recession. Nu pratar du om den amerikanska Nu marknaden. pratar vi om USA. Ja. Marknaden har ju inte varit det och är fortfarande egentligen inte det, även om Polymarket säger någonting annat. Det stiger, men vi är fortfarande inte där än. Vi behöver ju justera vinsterna. Vi ser räntorna går uppåt än så länge. När vi börjar se räntorna komma ner kraftigt, då börjar marknaden prisa in det här recessionsscenariot och där är vi inte än då. Men jag tror att allt eftersom så kommer man börja ta höjd för i alla fall. Men och hur skulle du säga, hur fördelar du risken nu? Vi ligger ganska neutrala riskmässigt och det betyder egentligen att vi gillar svenska aktier idag kontra amerikanska. Vi tycker amerikanska, som jag varit inne på, är för koncentrerade. Vi tycker att värderingarna har varit lite för höga. Vi väljer egentligen var vi vill placera våra risker i den här marknaden. Vi tycker också att räntemarknaden fram tills nu då har också varit ganska oattraktiv. Räntenivån har varit nedpressade, kreditspreadarna väldigt tajta, väldigt lite utrymme för besvikelser. Så där har vi också flyttat lite risk ifrån den marknaden egentligen och investerat i alternativa tillgångar istället då. Så att jag är fortsatt försiktig. Som sagt, jag skulle nog vilja se lite mer nedgång innan jag börjar köpa aktier. Det vi tittar på en hel del är amerikanska bolag som vi ligger underviktade då. Jag tror ändå att när det blir så här stökigt så ser vi dollarn börja komma upp igen. Man flyr ändå dit. Guldet kommer man nog börja också till slut börja köpa, även om jag tror just nu att kanske är lite mer spekulationsbubbla som brister lite om man behöver likviditet. Men vi avvaktar i det här, men fokuserar på vad har vi vår risk i portföljen helt enkelt. Så att lite mer nedgång, sen tycker jag det kan börja bli intressant igen. Och Stockholmsbörsen är ner ungefär 2,4%, så aningen mindre än i öppning. Samtidigt om man blickar ut i Europa så Stockholmsbörsen ner betydligt mer än till exempel tyska DAX som är ner 1%, Peter. Det är en cyklisk börs, Stockholmsbörsen, som också är högt värderad får man ju säga. Jag har inte exakt koll på hur DAXen är värderad, men jag kan tänka mig att OMXS30 åtminstone är dyrare och då blir fallhöjden högre också när det ligger de här förväntningarna på högre vinster som nu kommer lite på skam. Vi har också haft en ganska stark inledning på Stockholmsbörsen. Europa gick ju väldigt starkt förra året då, så det finns vinster att hämta på Stockholmsbörsen helt enkelt. Martin, vad kommer du hålla fokus på den här veckan? Oljepriset lite grann tycker jag. Men jag är lite orolig för det här. Du var inne på det lite grann. Att man väntar på återhämtningen. Man behöver det här konsumtionsförtroendet för att småbolagen ska kunna ta fart igen. Och jag minns tillbaks, det gör vi ju alla, men i början av 2025 istället, då hade vi lite samma typ av resonemang. Att så här, nu kommer återhämtningen här, nu börjar alla boxarna ha liksom tickats för att vi lämnar inflationen bakom oss. Det är inte lika oroligt. Nu kan äntligen småbolagen starta igen. Och sen så kom ju då Liberation Day, var det som vände allting upp och ner. Nu har vi fått samma sak igen. Och jag tänker att vi pratar på samma sätt. Att så här, att ja, men bara vi kommer förbi det här och oljepriserna kommer ner, då äntligen så finns det utrymme för alla de här bolagen att växa. Och man ska köpa det som har bra balansräkning så att man liksom, så att den orkar övervintra och sen så kommer den stiga. Jag undrar hur många gånger man kan liksom ropa varg, om det är så att folk till slut bara känner att nej, men det här, jag vill inte vara med längre. Liksom. Att det skapar lite mer bestående skador. Jag är också lite åt domedagshållet när jag pratar om sånt här, men det är jag lite orolig för. Men du vill att det ska komma ner några procent till så kan man börja köpa. Men vad känner du för typ svenska småbolagssektorn som Peter pratar om till exempel? Finns det någon hopp? Ja, nej, men det tror jag. Vi har den här exponeringen också, precis som många andra har talat oss positiva kring det. Och jag tror någonstans relativt sett, får vi inte den här konjunkturvändningen som vi väntar på, så ser ändå småbolagen okej ut, givet att de är så nedtryckta. Värderingarna är betydligt bättre. Vinsterna är fortfarande okej i de mindre bolagen. Och de större bolagen som sagt är väldigt högt värderade. Så att, relativt sett så borde de kunna gå bättre även i en svagare marknad då.
Ja, jag skulle säga också att alltså för svensk konjunktur så nej, men det ser fortfarande det ser bra ut. Alltså vi har relativt sett så har vi förutsättningarna i Sverige för att liksom kunna igångsätta en återhämtning. Det är inte så att det just nu har vält allting liksom. Men det gäller att den här oroligheten kommer ner lite grann och att konsumenten kommer igång och att det inte är för ovisst för centralbanken och för finanspolitiken att man måste bromsa för att inflationen... Det är ju en stagflationistisk liksom impuls. När oljepriset skjuter i höjden så får ju tillväxten sig en törn och samtidigt får man inflationsoro. Det är den här obehagliga cocktailen som vi måste resa igenom nu, tänker jag. Mm. Peter och Jon, har ni några sista tankar som ni vill skicka med här inför veckan? Nej, men man ska ju komma ihåg också att marknaden är ju väldigt snabb på att prisa in olika scenarion. Sen är det inte säkert det händer, men vi ska ändå gå igenom de där olika faserna. Vi kanske ska justera vinsterna och sen så kanske de inte blir så farliga och så vidare. Då. Eller det här stagflationsscenariot, det är någonting som marknaden prisar eventuellt kan hända. Då. Inte sagt att det händer. Så att det är fortsatt volatilt på grund av den mekanismen egentligen. Nej, men just att också en klyscha med just stockpicken. Man vet vad man köper, man väljer aktier som ändå ger avkastning om än det inte ser så lysande ut framöver som ni är inne på här. Visst, det är lite trögt på konsumentsidan, men man samlar ändå lite i ladorna och till slut så kanske man ändå, om det dröjer 2 eller 3 år, då köper man det där kylskåpet, den där bilen eller vad det är. Samtidigt som bolagen kanske handlas på, säg 10-12 gånger vinsten. Det behövs inte att vinsten växer och du får fortfarande avkastning bara liksom tiden går på sådana nivåer. Men man får ju inte glömma bort i såna här dagar att man ska vara långsiktig på börsen. Det är väldigt lätt att glömma det och få panik om man ska sälja. Men det är ju snarare nu man ska köpa när det går ner mer egentligen om man är långsiktig. Och just nu så är Stockholmsbörsen ner 2,5%. Det är väldigt mycket som faller. Vill också bara nämna PowerCell som är ner över 40%. Där har då SVT och NRK granskat bolaget och talat med flera för detta anställda som uttalar sig om brister i företaget. Stort tack Jon, Martin och Peter för att ni har varit med här under morgonen. Stort tack också till er tittare. Vi kommer fortsätta sända under dagen. Följ nyhetsutvecklingen på efn.se och 11:15 då är det börslunch precis som vanligt. Hoppas ni är med oss då också. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.